Yeah. Det händer ju saker i världen. Det gör det ju. Det gör ju det. Det händer ju saker. Det kommer nya produkter. Det kommer nya system. Det kommer bli nytt. Det kommer förändras. Och det är så här att de förändringar som sker kommer också bli prövande för vilken förändring som till slutligen ska vara. Å andra sidan så kommer nog kanske inte ett enda sätt att driva ett land, driva en värld, vara gentemot varandra, ett enda sätt vara bestående för alltid. Så att saker och ting ska förändras. Och det är garanterat många som kan tycka att det blir sämre. Det blir hårdare, det blir tuffare, det blir hårdare, det blir oroligare, det blir allt möjligt. Men förändringen måste ju ske. Förändringen är konstant. Vi är rätt säkra på att det alltid kommer ske en förändring. Men det som vi vill förändra kan inte, alltså vill vi ha förändring så är det förändring som sker. Då händer det saker. Då förändras världen. Och det finns otroligt många lösningar som aldrig får komma till ytan. Det finns otroligt många fantastiska lösningar som aldrig skulle kunna komma fram om inte problem existerar. För lösningar är funktionen, är skuggan, är kölvattnet av problemet. Det är efterdyningen, det är det som kommer sen. Lösningar. Men människan är inte klok tillräckligt för att förstå vilken lösning som är den bästa först. Utan det ska prövas en lösning efter den andra. Det ska prövas. Vi prövar så här ett tag. Vi prövar med att gå med i NATO och få se om det är bättre. Vi har haft fred i 200 år, är inte det tråkigt? Och vad tråkigt. Har vi haft fred? Ja, nej, men alla andra krigar ju. Varför ska vi vara utanför? Vi känner oss utanför. Kan inte vi också ha lite krig? Ja, kan vi väl. Det är väl inga problem. Då tar vi hit NATO. NATO betyder Nord. Vad betyder det? Nordatlantens terroristorganisation. Nej, det gör det inte. Jag vet inte vad det betyder. Men hur som helst, NATO kommer skapa krig. Det kommer de alltid göra tills de försvinner. Och de kommer försvinna. De kommer försvinna, NATO kommer försvinna. Så det är lugnt. Vi ska bara luckra upp ett lite. Vi ska vidga gränsen. NATO har fått vidga gränsen. De vill komma närmare Ryssland. Och därför så fick de med både Sverige och Finland till slut. Så har Finland har ju en lång, lång, lång gräns mot Ryssland. Och då kom ju NATO närmare Ryssland. Det var ju deras mål. Hur som helst. Det kommer förändras och det kommer bli bättre. Fast det kanske blir sämre innan det blir bättre. Det kan ju upplevas så. Men om vi tycker att nu jädra blir det inte bra där. Nu måste det hända något. Nu får jag tåla, orkar inte vänta längre. Ja men herregud, alltså vi har ju flera tusen års historia. Saker och ting beror på någonting. Någonting beror på att någonting hände förr i tiden. Putin försökte berätta till Tucker Carlson
800-talet, där en svensk viking startade ett land. Eller på grund av en svenska vikingar så startade, så, vad hette han, svenske vikingen, han hette Rusik. Rusik var långt i österled, långt bort, och organiserade saker och ting. Vikingarna har organiserat saker i hela världen. Långt ner i Italien, långt ner i, eller ja, norra Afrika och bortre Asien. Och så vidare. Rurik. Och sen blev det ett land som heter Ryssland. Och om vi börjar där för på 800-talet, så om vi förstår historien, så förstår vi att det här, det som försiggår nu, är den naturliga följden av vad som har varit. Det naturliga. Och då vet vi också då, om vi tittar bakåt, så kan vi också se framåt. Det är precis när du rider på en gris och styr du med svansen. Man sitter rätt långt på långt bak på grisen, och sen håller du i knorren så här, och sen så vrider du däråt, så springer han däråt, och vrider du däråt, så springer han däråt. Fast det där är... Grisar är för stela i nacken för att styra, så man måste styra dem i svansen. Och det är så vi styr, det är så vi förändrar världen. Genom att titta bakåt. Titta på historien. Så ser du vart vi är på väg. Vi är på väg till någonting som är helt underbart. Fast däremellan kommer det vara gråt och tandagnisslan. Människan tror att 80 år är ett lagom långt liv. Den som jag var på begravning här torsdag. Han blev inte 50 år. Han var 48 år. Och så tänker vi då att 80 år är ett långt liv. 90, oj, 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 vad långt liv. Nej, det är inte så. Alltså om vi tittar otroligt längre, mycket bakåt, så är ju 150 inte så långt. 120 borde vara det normala i livslängden. Sen står det i Bibeln då att någon, den och den blev 900 år och 700 år och 500 år. I Gamla testamentet så står det. Hur som helst. Vi vet inte hur noga vi var på att räkna tid på den tiden. Men jag är helt säker på att en människas borde leva i 120 år i snitt. Så att allt du gör för att dö tidigare, så beror på ditt leverne på något sätt. Om man kollar på celldelningsfunktionen i ett embryo. Och så kan man i DNA-massan få fram ungefär hur många celldelningar som ska ske. Miljarder, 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 miljarder och så vidare, va. Så ser man att snittåldern på en människa borde vara ungefär 120 år. Hur som helst, det där är ju teorier. Det är ju om vi inte är påverkade av några yttre omständigheter. Dålig luft eller dålig mat eller oförstånd. Stress, oro, ilska, frustration, ångest. Av allas former. Eller krig. Eller våld mot varandra, så att säga. Våld mot varandra. Våld mot varandra är samma som våld mot oss själva. Vi är ett folk. Vi är människor. Vi är ett djur. Vi är tillhörande naturen. Av jord är du kommen, och till jord ska du återvara. Du vet att du är alla dina beståndsdelar. Där du tror är ditt fläsk, ditt kött, ditt ben, är samma material som finns på denna planet. Och när du tittar i atomens kärna och när du tittar i cellens inre beståndsdelar, så ser du att det är exakt samma beståndsdelar som finns i solen och i vilken planet som helst.
alla solar, de solar, den stjärnan som är närmast oss kallar vi för solen, och alla andra solar som är längre bort kallar vi stjärnor. Och när man tittar på stjärnstoff så ser vi att det är samma material som finns i dig. Det är därför en del kallar sig för star seed. Hur som helst, vi är, allting är precis som det ska. Allting är precis som det ska. Det som för sig går nu, det som för sig går i naturen, det som för sig går i universum, det som för sig går inom dig, det som för sig går överhuvudtaget, är den absolut naturligaste av alla följder av det som har föregåtts. Det är den naturligaste av alla följder, av det naturligaste av allt beteende, av alla processer som kan tänkas på grund av hur saker har varit. Din tanke, din känsla, är grundat på vad du gjorde tidigare, vad du kände tidigare, vad du tänkte tidigare och så vidare och så vidare. Om du vill ändra på någonting så måste du förstå historien. Din historia, personliga historia, världshistorien, ditt lilla liv i det långa livet, ditt långa liv i den lilla cellens liv och så vidare. Att förstå all historia för att förändra framtiden. Bakåt. Vi ser. Lär oss historien. Ta hand om din historia. Ta hand om den känsla som finns, som bråkar i dig. Och förstå den. Och lär oss någonting av det för att ta nästa steg framåt. Precis som man styr en gris. Knasigt. Men livet är knasigt. Och väldigt enkelt. Mycket enkelt. Mycket enkelt. Knasigt och enkelt. Och inte så allvarligt. Inte allvarligt alls. All kärlek till dig.